Så, då var det dags för Team Select nummer 5. En Upper Deck MVP 16-17. Jag vill bara tuta och köra. Det är väl inget tjafs, så att siga. Så. 10. Paket och 20 paket. Tomt. Lycka till nu allihop. Alla deltagare. Vi startar kvällen med en rookie till Dallas. Esa Lindell. Jag tror det är en silver script. Ja, silver script rookie till och med. Esa Lindell. Och annars var det bara basekort. Nästa paket hade vi en styck pusselbit. Florida, Riley Smith. 128. Och på baksidan är det då en bit av en pusselbit som man får pussla ihop sedan. Base. Här har vi också en pusselbit. Denna gången Thomas Plekanets till Montreal Canadiens. Och inget mer. Inga pusselbitar. Men en styck rookie till Minnesota, Mike Riley. Och en silver script, Pittsburgh, Marc-André Fleury. Här har vi en pusselbit till Flyers, Sean Couturier. Och sen var det något roligt här. Jag vet inte hur bra de här är, men det är ju en trevlig spelare. Detroit, Dylan Larkin, Leading Lights. Jävligt snygga, om inte annat. Och då satan vad det ska ringa. Vi en styck level 2 teal Buffalo Sabres, Rasmus Ristolainen. Här har vi en silver script till Calgary, Jonas Hiller. Och en Dallas Stars träff territory på Tyler Seguin. Pusselbit, Martin Jones, Sharks. Och base.
Sedan har vi en rookie till Columbus, Sonny Milano. Sonny Milano, Columbus Blue Jackets. Och Silver Script, Evgeny Malkin, Pittsburgh. Jag får nog ta detta. Jag stänger inte av. Hallå Johan? Hallå Johan? Jag trodde någon hade dött som har ringit 5 gånger. Så var det helt oviktigt. Vi kör på, jag ber om ursäkt gubbar. Vi har Brandon Gallagher, Montreal Canadiens pusselbit. Och Arizona, Antoine Vermette, level 1 teal. Och base. Här är något special, special. Brian Jonta, Buffalo Sabres. Pusselbit. Vad är det för special med dessa då? Det är en träff som heter Postseason, Chris Letang, Pittsburgh, PS10. Jag har faktiskt ingen aning vad det där är för något, men det bör ju vara en träff i alla fall. Och vi fortsätter. Okej. Vanliga rookie-kortet på Esa Lindell, Dallas Stars. Och en silver script, Islanders, Frans Nilsson. Frans Nilsson. Pusselbit, Bobby Ryan, Ottawa Senators. Och bara bajs. Och vi startar med en silver script till Arizona, Oliver Ekman Larsson. Oliver Ekman Larsson. Och sedan har vi en styck level 1 gold, David Perron till Anaheim Ducks. Ovanligt att se han i det laget. Måste jag siga. Ja, vi har en pusselbit. Seth Jones i Columbus Blue Jackets. Weird. Weird. Och base. Och base. Islanders rookie, Ryan Pollock. Roligt att vi har fått typ exakt samma rookie-kort som vi fick igår. Så det här är... Jag vet inte hur många rookie det finns än. David Krejci, silver script, Boston. Det är... Är det så problem med? Konstigt. Kanske inte har kommit så många rookie igen i år. Huberdo, pusselbit till Florida. Och sedan har vi en trevlig Chicago-träff. Patrick Kane,
NHL territory. Och base. Ingen pusselbit här. Sedan har vi en silver script till Vancouver på Jake Virtanen. Eller Virtanen. Kanske man uttalar det här i Sverige. Två paket kvar. Jag vet inte om man brukar få ett jersey autokort i de här eller hur det funkar. Fick ju det igår. Benoit Pouliot, Edmonton Oilers pussel bit. Och en level 1 teal Mark Streit till Flyers. Och sista paketet. Sista packen ger oss... Oh. Oj, oj, oj. Jag vet att i förra året så var ju detta de ovanligaste i alla fall. Först har vi en rookie, Kasperi Kapanen. Fick vi också igår, så jag har fått exakt samma rookie-kort som vi fick i boxen igår. Exakt samma allihop. Och sista träffen är en level 1 purple till LA Kings. Jonathan Quick. Purple. Och det ska väl vara de ovanligaste, tror jag. Så var det i alla fall förra året.